Jag kände att jag var tvungen att liksom så här, jag vill inte bli för feminin, så jag kände att... Nu tror jag att jag spikar Leeds faktiskt. De tycker jag känns. Men du har hittat en svaghet när du var och tittade på Liverpool, Anders. Berätta. Hade du något favorithåll, Anders, som du lade straffar? Lade du den till höger eller vänster? Eller? Ja, det är underbart ju. Det är fantastiska bilder. Man kan inte orda så mycket, men vad säger man? Det som inte dödar, det härdar väl, va? Välkommen till Uppsnacksstryktipset med mig Jonas Weimer, Robert Bobby Pettersson och Anders Lindhör som är tillbaka från England. Anders, du såg ju två matcher, va? Yes, jag är lyckligt lottad. Jag fick se Arsenal United på plats. Jag fick se Liverpool Everton på plats. Så att, två bra matcher. Arsenal körde faktiskt över Manchester United med 3-1 och Liverpool måste man ändå säga körde över Everton med 2-0 i slutändan där. Så att, två riktigt sköna matcher fick man se live. Mm. Du fick ju se Xhaka, va, som gjorde 3-1 målet där. Ja, den jävla kanon. Men han har ju den kanonen. Han skjuter lite för sällan, men det var en jävla fin träff. Han har en bra vänster. Mm. Kul. Och du, var det bittra miner i Everton då? Det är ångest, eller? Ja, men alltså det är ju ångest. Fan, det är ett lag som vi har spenderat 3-4 miljarder svenska kronor på spelare och vi ligger tredje sist. Det är klart att det är lite ängsligt där uppe. Vi har ju en match game in hand, som man säger i England, och den är ju mot Leicester. Så att, men det är mycket att spela om, så att, det är inte kört än. Nej, precis. Och Robert, det är mycket att spela kvar för United också, men du kanske hade önskat att säsongen var slut, eller? United som har stämplat ut. Ja, nej, men det har ju varit en nedgående trend under längre tid. Det var en matchen där mot Leicester var de ju tvungna att vinna, och redan då hade jag varit lite tveksam. Jag håller Arsenal som det lag som kommer knipa fjärdeplatsen. United, jag vet inte riktigt vad de håller på med. Jag har sagt det länge, jag säger det igen. Jag tror att United ska tjäna på att skicka ut en, vad heter det, kommuniké, typ att så här, vi kommer från och nu liksom bygga upp klubben igen med de värderingar som vi bygger på. Vi kommer satsa ungt, vi kommer bygga ett projekt. Titlar kommer inte vara någonting liksom som är vår målsättning för, inom närmsta 4-5 åren. För jag menar, som det är nu så spänner de igenom jättemycket pengar och det kommer ändå inga titlar. Då är det lika bra att de gör det liksom på ett bra sätt och en röd tråd rakt inom hela klubben. Så jag hoppas att Ten Hag, som man ska säga egentligen, är rätt gubbe och att han får mandat att faktiskt göra saker på sitt sätt. Mm. Mm. En ny start behövs för United. Det kanske kommer nu med ny tränare. Ska vi kolla på förra veckans rad? Vi var ju där. Vi hade de flesta tankarna rätt i alla fall när vi la våra rader. Och det blir ju mest favoritsegrar. Ska se om jag kan få upp bilden här också. Men du och jag, Anders, vi spikade ju Bournemouth. Det gick ju sådär. Ja, det var ju faktiskt en solklar spik i mina ögon. Men Fulham ville annat, och det är ett bra lag. Men jag trodde att de hade stämplat ut faktiskt Fulham, men det hade de inte gjort. Nej, de höll ju 1-0. Sen har ju jag 1-2 på Leicester. Aston Villa där, den är jävligt otacksam att få 0-0. Men jag tror att jag hade 10 eller 11 eller något sånt där. 10, 11, 1 och missa på de två. Jag och Sanel, vi hade ju vår gemensamma rad. Då hade vi 1-2 i Leicester och 1-2 i West Brom. 0-0, 0-0. Det är så tråkigt, inte ett mål i de matcherna när man tror att det ska rinna iväg. Ja, vi vill ha lite tur här nu på slutet när vi är så nära många gånger. Men tur förtjänar man. Mm. Absolut, och vad passar inte bättre än den här veckan när det är 13 miljoner jackpot. Och vi fick ju faktiskt in en tittarvideo här, Robert. Du har ju blivit hemligt filmad här när Svenska Spel gick ut med att det var 13 miljoner i jackpot. Ja. En tittare som filmade dig då, precis när du tittade på. Så här såg du ut då. Ja, men det är glad. Så här glad blev du när det var 13 miljoner i jackpot. Oh ja. Jag kände att jag var tvungen att liksom så här,
Jag vill inte bli för feminin, så jag kände att jag ville hålla kvar mina maskulina drag. Jag vet inte hur ni tycker att jag lyckades. Ja, det kom fram mycket tjejer, måste jag, kan jag tänka mig, efter den här dansen. Ja, det där är bra moves alltså. Ja. 13 miljoner jackpot, då bjuder du på en dans. Får vi se den där dansen om du sätter 13 kanske? Ja, men det är ett löfte, det lovar jag. Ja, det utlovar vi också. Den av oss som sätter 13 måste göra den där dansen. Ja, det låter bra. Nu tror jag att jag spikar Leeds faktiskt. De tycker jag känns... Nej då. Vi ska titta också på... Ni kollade väl på de här matcherna, kan jag tänka mig. Vilken match vi fick se. Manchester City 4-3 mot Real Madrid. Vad säger vi om den matchen? Ja, alltså det är en jävla gåta egentligen hur Madrid kan komma in och tillbaka i matchen. Alltså det är lite slarv, det är lite hybris kallas det för. När City ska bara avgöra med 3-4-0 där, då släpper de in 2-1 mål. Och det är lite av Real Madrids styrka att de gör aldrig upp. Va? Sen har de den som är i hög form. Men en jävla fin match. Men som tränare tror jag inte att man uppskattar den 4-3. Det tror jag inte. Nej, precis. Nu räknas ju inte borta mål längre, så att det räcker ju med 1-0 för Real på hemmaplan. Så är det ju förlängning och sådär. Mm. Den lever i allra högsta grad, även om City har gjort det bättre laget. Såg ni den här karikatyrgrejen som var i studion, Viaplay-studion inför matchen? Då det var, jag vet inte, det var något företag som hade gjort det, jag vet inte vad det var. Men då var det så här att, fick man komma in, de här tecknade liksom sketcherna, fick man komma in så var det Guardiola. Han står liksom så här och det är pilar och kryss överallt på taktiktavlan. Och sen får man krypa in i Real Madrids lagrum. Då står Ancelotti med en cigarr. Och så är det alla pilar så här till Benzema bara. Han bara frågar på den och sen går de vidare. Så är det ju. Ja, det är lite så. Det är lite som när Zlatan var som bäst. Och alla bollar skulle gå till Zlatan. Ja, men han lyfter Real Madrid. Jag tycker han är för jävla skön. Vilken go-getter alltså. Ta axla manteln efter Ronaldo, det gör man inte varje dag, men det har han gjort. Verkligen. Och i Liverpool där har vi ju 11 stycken Benzema nästan. Det är ju en maskin som kör överallt just nu. 2-0 kändes ju aldrig riktigt läskig i den här matchen, utan det var stabilt. Men du har hittat en svaghet när du var och tittade på Liverpool, Anders. Berätta. Nej, men alltså det är den här, vad heter nu? Trent Alexander Arnold. Ja, Alexander Arnold. Det är egentligen, han ska skatta sig lycklig att han är högerback i just Liverpool. För att han sätts ju aldrig under prov, för det är ingen bra defensiv fotbollsspelare. Han är jävla fin offensiv och har en bra fot. Men gång på gång på gång så blir han ju, kommer han i fel positioner. Och det där är ju deras svaga länk, Liverpool. Och är man tränare för ett andra lag, då ska man verkligen sätta sin bästa ute på Trent, för att han kommer att göra bort sig. Jag tycker att de har 10 av 11 världsklassspelare, men det finns bättre att tillgå, även om han har en bra fot. Vi får se om det blir en hel engelsk final här i Champions League. Det lutar väl åt det, men det ska ju spelas om det också förstås. Bra, men då ska vi slänga oss vidare till det vi är här för att prata om, och det är ju stryktipset. Tänkte säga Brescia, men det är det inte. Det är fortfarande stryktipset som är huvudmålet här. 13 rätt ska vi försöka jaga, och vi ska börja med match nummer 1 här. Leeds mot Manchester City på Ellen Road. Båda lagen kommer ju faktiskt till den här matchen med massvis att spela för, men av olika anledningar. City, chans på ligaguld, de leder med en poäng. Och Leeds, de har ju bara 5 poäng ner till Everton nu på nedflyttning. Detta trots att man inte har förlorat på 5 matcher. Och vad tror vi, Anders? Man pratar ju just om Serie B i Italien där, att man vill hålla kryss borta, vinna hemma. Men för Citys del så är det väl bara vinna som gäller. Alltså får jag välja så vill jag ju självklart att Everton och Leeds stannar kvar i Premier League. Det är två riktigt klassiskt fina lag, och att Burnley åker ut om jag fick bestämma. Men Bielsa som var tränare där för Leeds, det var så jäkla många frågetecken, så att de var tvungna att byta honom. In kommer den här Mr. March då, Marsh, som har en ny röst i omklädningsrummen. De har 5 raka nu. Jag tror ju att de klarar sig i slutändan, men att komma när det är så där, jag tror att det är 4 poäng, Jonas. Jag vet inte om det är 33-29 där. 29 på Everton. 34-29, så det är 5 poäng. Ja, då är det 5 poäng, och den jag tror inte att de tar poäng mot City, som är alldeles för starka. Och man måste veta att City är det absolut bästa Premier League-laget på bortaplan.
En av dem i alla fall. Så att jag spikar den här matchen, och det är ingen hjärnforskare. Jag behöver inte vara någon hjärnforskare för det, men jag tror inte att de har en chans mot City. Även om de har fem raka och jävligt bra form, så tror jag att de är numret för lite i den här matchen. Vi spikar ju den här matchen allihopa. Du också, Robert? Ja, alltså visst, de gjorde bra, Crystal Palace senast, men det var ju bara en match där de egentligen försökte stänga igen. Går vi in i City, alltså det enda, och då är fan det enda som talar, det är ju den här matchen senast som vi pratade lite om, att jag tror inte Guardiola är speciellt nöjd med Citys insats bakåt mot Real Madrid. De leder med 2-0. Och sen, alltså, det såg ut som att de började ställa ut skorna på planen. Och City liksom, de hade, nu ska jag se, jag skrev det, Real hade 1,84 i expected goals och gör tre mål. Det är inte vanligt mot ett lag mot City. Men med det sagt så, jag tror inte att, alltså jag är inte ett dugg orolig här. De kommer kunna rotera den här matchen. Och liksom spelare de kan slänga in, det är Sterling, Gündogan, Grealish, Cancelo. Det är spelare som de hade på bänken i matchen senast. Och det är fyra startspelare. Ja, exakt. Och jag kommer skriva speltips om den här matchen som kommer ut på hemsidan, där jag kommer spela över tre mål Asian som lias i 1,87. Jag tror att det kommer bli en överkörning här. Kanske inte 7-0 som senast, men 3-1, 3-0. Mm. Ja, jag är ju helt inne på ena linje också. Ni har sagt det mesta som jag skulle vilja säga också. Det hade varit en skillnad här om City hade ledat med 7-8 poäng i ligan här, men nu är det ju verkligen, nu måste de ju gå för varje match här, och har ändå tillräckligt mycket vila också till Champions League-matchen sen som kommer. Så att, de skulle inte behöva rotera. De kan köra en 11 rak ända in i mål, för det är inte så jävla många matcher kvar, och de här unga killarna, de är så jäkla vältränade, så att rotera gör man ju i december, januari någon gång där, men nu behövs inte det. Nej, de spelar ju på onsdag i Champions League, så det är ju lite tid också att vila kropparna. Inte ens det kommer räcka. Nej, inte ens det kommer räcka för Leeds, tror jag. Nej. Ganska skönt för Leeds ändå att beta av den här matchen, sen när de fyra matcher kvar och säkra kontraktet. Så att, ja. Leeds borde klara sig, men det är klart att de inte kan andas ut här heller. Just nu är den uppe på 71%. Helt okej spikodds också, men den här kommer ju säkert krypa upp mot 80 innan lördag, skulle jag gissa på, när folk inser att de inte kan spika alla lag på kupongen. Stones och Walker missar matchen för City, och för Leeds är det Bamford, Forshaw, Roberts och Summer Wilson som är borta. De har gjort det bra ändå utan vissa spelare i Leeds. Hoppas de klarar sig, för det är ett jävla skönt lag och en bra bortamatch att åka till liksom. Det är bra fönster. Viktig match för Leeds, och ännu viktigare match kanske i den andra matchen vi ska prata om, match 4 på kupongen, Watford mot Burnley. Det här är ju verkligen två lag som slåss för överlevnad. Watford har ju 9 poäng upp nu. De måste vinna, om man ens ska ha en teoretisk chans här, måste man ju vinna den här matchen. Och Burnley, de ligger ju precis ovanför strecket. Och det här är ju en sån här match som, där de kan sätta riktig press om de skulle vinna mot Everton då i den jakten. Det är en nervös match, eller vad tror du, Robert? Det är en sån klassisk 6-poängsmatch. Jättetuff uppgift för Watford, som jag tycker har blivit lite väl favoriserade här i. Jag tycker att det är en helt öppen match egentligen. Men det är lite väl favoriserade, jag vet inte vad. 40% är Burnley just nu i. Ja, okej. Okay. Ja, då har det ändrats om rätt så jämnt från när jag skrev där igår. Men skitsamma. Den här matchen hade varit generellt, alltså när som helst under säsongen, från en månad tillbaka och bakåt, då hade jag spikryssat den här matchen, tror jag. Men just i den här matchen så känner jag att det är två lag som måste vinna för att ha en chans. Och då väljer jag en gubbgaffel här, så får vi se hur det blir. Men det finns risk att båda är lite antingen för rädda eller för naiva eller alltså, och så vidare. Men jag väljer en 1-2 här. Jag var ju lite inne på att båda lagen måste vinna, men att ingen av lagen kan. Alltså, de har inte kvalitet att vinna. Nej, ja, att vid ett kryss så tror jag inte att någon kan. Men vi får se. Anders, du tror ju också på 1-2. Ja, jag är inne på en linje, och speciellt på Romans linje där, för någon månad skulle jag spikkryssa det här. Men jag har också 1-2 för det jag har sagt.
båda lagen måste gå för det. Du vet, Burnley, de har vunnit en av sina 16 bortamatcher. Det är alltså det enda sämsta laget i hela Premier League. Och sämsta hemmalaget i hela Premier League, det är Watford. Så att jag menar, det här är som du säger, Jonas, det är två riktiga skitlag. Anledningen att de har gått förbi Everton här då, som är ett annat dåligt lag just för tillfället, det är att de har vunnit på hemmaplan. Och de vann den här viktiga hemmamatchen mot Everton med 3-2, som inte fick hända ur vissa, ja, i mina ögon i alla fall. Men sexpoängsmatchen som ni har nämnt, vi har nämnt att det är det sämsta hemmalaget och det sämsta bortalaget. Jag kan inte se att man ska spela kryss i den här matchen. Finns ingen värde i krysset för 5 öre. Man måste gå för det. Watford, som du sa Jonas, de åker ut. De är borta och spelar Championship. För det måste väl vara en morot om någon. Och för Burnley kunna ta en seger och hålla sig kvar i Premier League. Vilken morot. Nej, jag blir besviken grabbar om det blir kryss. Jag blir besviken om det blir kryss. Jag kör gugga för det. Jag har ju spikat krysset här, men jag hör ju vad ni säger också. Jag är ju lite inne på att Burnley kanske ändå kan vara lite nöjda med kryssar på bortaplan. Då har de 3 poäng ner till Everton och så bättre målskillnad också. Ja, det har ingen värde. Jag har ingen värde tror jag för dem. De måste vinna, för man kan inte bara åka till Watford och gita på ett kryss. Så att, Everton går kapp på om de vinner sin match in hand. Så att, jag menar, det, jag tror att man måste gå för det. Mm. Ja, men ja, jag får se. Jag har krysset just nu, så kanske på min andra rad kommer det såklart vara fler tecken. Men Anders, hur tänker du kring så här, peppa peppa, men om Everton åker ut, vad händer? De har ju otroliga kostnader på spelare och lönekostnader och driftkostnader. Vi har ju sett många lag i Everton, så som vi tar Sunderland, alltså sådana klubbar som åker ut, det tenderar ju att rasa rätt så jävligt. Vad tror du händer med Everton om de åker ut? Ja, men det är så här, det är precis det du säger. Vi har enorma löner. Vi håller på att bygga en av Europas absolut modernaste stadion. En ny stadion i Docklands där som kommer vara 60 000 seter. Alltså state of the art som man säger där. Vi åker ut. Alltså jag kan mycket väl se, om det skulle vara så att Everton åker ut, att det blir en Sunderland. Alla spelare flyr, och så jäkla mycket har man inte kvar så att man kan komma tillbaka på en gång. Utan då kan det bara gå bara farten. Jag är väldigt orolig om Everton åker ur. Senast var 1951. Och det är ett så kallat storlag, men man är inte större än sin sista match, och det är långt ifrån över. Men skulle man åka ut, då får Everton riktiga jävla problem att komma tillbaka, för att man har skulder upp till öronen och en ny stadion som man inte kommer fylla i Championship. Det förstår ju vem som helst. Men hur insatt väldigt är du? Väldigt... Alltså, har du någon slags kontakter över, finns det något så här, har de börjat tänka att om det här händer så? Nej. Det finns inte där uppe. Jag jobbar ju för klubben som ambassadör, men det är ju välgörenhetsfrågor och så vidare. Jag har varit där för 2-3 veckor sedan, och nu var jag där i helgen och hälsade på. Man tänker inte de här banorna. Jag lyssnade på Lampard på presskonferens, och det enda han säger att vi ska vi stå enade och klara det här. Så att det vokabuläret är att de tar inte det i sin mun. Jag vill inte heller göra det, utan skulle så vara fallet så får man ta det senare. Ja. Får vi sälja Calvert-Lewin och sen försöka behålla resten av truppen och ja, gå upp direkt kanske. Men det är många storlag som har varit i den här situationen. Fram i Arsenal tidigt, mitten av 90-talet, där 95, det kommer på 15 plats. Och United har varit där, Liverpool har haft dåliga, alltså City. Ja. Alla kommer igenom med sådana dåliga spel. Tyvärr. Det gäller att överleva bara. Ja, precis så är det. Överleva, det gör ju de här lagen som vi ska prata om nu, för det är ju i toppen av Championship här, match 6, Blackburn mot Bournemouth, och det är ju viktig match. Blackburn vann måste matchen mot Preston senast, och hoppet om playoff lever, och även för Bournemouth förstås, som ligger på andra plats här, tappade ju vinsten mot Fulham där. Eller plocka poäng på slutet i alla fall. Men bara en vinst de senaste 6 matcherna. Det är lite för dåligt om man ska kunna ta sig upp här. Knyter de ihop den här säcken, Anders? Eller vad tror du om Bournemouth? Ja, alltså du vet, vi pratade lite innan här att de låg under med 3-0 senast på mig. Och vände till 3-3. Det är en jävla fin psykologi de har i laget. Jag ser alla tecken i den här matchen. Jag har en helgardering. Blackburn, de jagar ju playoff-plats och Bournemouth direktplatsen. Båda lagen vill vinna den här matchen, och Blackburn, de är ju starka hemma, och
Bournemouth är väldigt starka borta. Jag tror att båda lagen kommer gå för det här. Så jag tror att det är jämnt streckfördelade på 33% rakt över. Jag tycker det är en svår match att ta ställning till. För jag kan se att Blackburn vinner, jag kan se att Bournemouth vinner och krysset och så vidare. Men det är två lag som inte har någon superform att luta sig mot, utan de har spelat lite sämre här på slutet, men lik förbaskat så tror jag att det är en ny match att man går för det. Jag kör en hel gardering på den här matchen. Robert, hur väljer du här? Ja, jag hade ju en gaffel i Bournemouth-Swansea här senast, och sen tänkte jag när jag stod 3-0 alltså. Så där ja, för det var ju fina procent på Swansea också. Sen blev det kryss där 3-3. Spiken på Swansea, eller ettan på Swansea var väl på 13% tror jag. Ja, precis. Den hade varit fin. Blackburn behöver ju ha en vinst här. Och det här är en match jag inte riktigt har bestämt än, om jag ska gaffla eller köra kryss 2. Just nu har jag valt att köra kryss 2. Jag får se lite imorgon vart värdet ligger. Det är egentligen det som kommer att avgöra. Tvåan kommer jag med. Sen får jag se lite krysset eller rättan beroende på värdet. Helt enkelt i den här matchen. Men du vet, man brukar alltid titta på 5 senaste matcherna, 10 senaste matcherna. Och när jag säger att Bournemouth inte har form, de har inte förlorat på 5 matcher. Men de har 4 kryss av de här 5 senaste. Exakt. Och det är ingen bra form om man då ska gå. De har ju legat på direktplatsen så ganska länge, så de håller på att losa det här. Det var en jävla moral senast att få 3-3 borta mot Swansea där. Men de ville verkligen upp direkt. Och du vet, hålla på att spela 2 matcher till så här på Wembley och playoffs och missa. Så här, det vill ingen göra. Nej. Jag tror att de går för det. De har inte råd att spela oavgjort, utan de måste gå för det. Jag tror också båda lagen går för det. Och Blackburn har ju verkligen inte råd att spela oavgjort heller. Nottingham är ju där och nosar. Ja. Fan, de vill vara med och leka. De är en hemmamatch. Ja, de har samma mål också. 3 poäng efter... Ja. Exakt. Och skadeläget ser bra ut nu för båda lagen också. Barryton är tillbaka för Blackburn, och det är ett lyft förstås. Semura är borta för Bournemouth här, så det är väl den tyngsta avbräcket i det här mötet. Men 2 intakta trupper annars. Ja, men vi lämnar den här då. Jag kör ju gaffeln som sagt. Spikarna då, Anders, har vi någon bra spik på den här kupongen? Ja, men jag tycker att jag hittade en jävla bra spik, och det är motivationsspik, en morot för dem. Det är Nottingham Forest mot Swansea. De jagar direktplatsen, de har 5 raka segrar. Det talas i tydliga språk. De är i zonen. De jagar Bournemouth, som har en svår borta match. Jag ser bara att de kör över Swansea här, och som inte har... De har en bra form också, Swansea, men det är lite kryss, det är för många kryss för att det ska vara en riktigt bra form. Och de har ingen möjlighet, jag vet inte om det är teoretiskt, men de har ingen möjlighet att nå den här playoffsplatsen. Så att, jag har svårt att man tar ut 100% av sina egna spelare. Nottingham, de har 8 poäng upp, så att det är kört. Ja, det är så gott som kört. Jag spikar den här, jag tycker att det har en jävla fin spelvärde, och Nottingham hemma, den får man inte missa. Jag blir besviken om de inte... har sån här jävla morot att komma upp liksom i Premier League igen, och då måste man tömma sig som spelare. Jag blir oerhört besviken om inte ettan sitter. Moralen kan inte vara så bra i Swansea efter den där 3-0-tappet. Nej, dessutom. Robert då? Du och jag har samma spik. Jag är väldigt tråkig här och väljer att ta City. Jag har svårt att se en säkrare spik på kupongen, även fast den är väldigt tråkig att ta. Och den har vi pratat igenom. Ja, exakt. Jag kör ju samma. Jag hade tänkt att säga City också. Jag vill inte ta mitt spikkryss som en säker spik här, men Villa känns ju också ganska säker. Då är det ju farligt att spika både City och Villa, och kanske även Nottingham, för då blir ju värdet också lite sämre. Då får vi försöka hitta de här lite lägre procenten, och det är det vi ska göra nu, Anders, för du har ju en bra skräll också förra. Ja, men alltså skrällen lägger mina pengar på Huddersfield, som också jagar en direktplats. Det är väldigt tätt där på 3:e och 4:e plats. Och de möter Coventry som är... De har 6 poäng upp till playoffs med 4 lag framför sig. Det känns som att det är omöjligt. Och de har för en 4-5-6 matcher sedan tappat det här. De hade en bra form, Coventry, med Victor Gerges i bra målform. Men de har tappat det, och det visar att Championship är så jävla lång säsong. Man kan ha formtopp, man kan ha formdipp 2 gånger om. Det är bara de starkaste lagen som kryssar bort och vinner hemma som går upp. Huddersfield tycker jag är en jävla skön skräll. Jag har kryss 2 på den här matchen. Jag tror inte att de förlorar mot Coventry borta, och då är kryss 2 ett bra spel. De har riktigt bra form, Huddersfield.
Man får inte bara titta på namnet när man tippar, utan de har fem raka utan förlust och de får mitt tips en tvåa här. Kan se att det kan bli kryss två i den här matchen. Mm. Mycket bra. Robert då? Ja, nej, jag går faktiskt emot Anders här lite. Jag väljer att helgardera matchen mellan Nottingham och Swansea. Nottingham just nu är sträckade till nästan 10% översträckade. Och Swansea, de har kvalitet i truppen. De har gjort en riktigt bra vår. Man får inte bara kolla på tabellplaceringen här. De har gjort en bra vår, 9 rak utan förlust, även om många är kryss. Men till 15 respektive 11% på kryss 2, då hoppar jag på det direkt faktiskt. Mm. Grymt, då har vi pratat upp allt. Eller jag har ju min skräll kvar också. Jag skulle vilja varna lite för Brighton här borta mot Wolverhampton. Jag tycker Wolves har sett väldigt dåligt ut de senaste omgångarna. Man har ju varit pressad i matcherna och klart sämre XG också i de här 5 senaste matcherna. Och Brighton gör ju sällan en platt match. Nu står man i 24% här på tvåan. Mm. Nej, den borde vara, ja, den borde, de är ju nästan favoriter på oddset, eller helt jämnt på oddset. Så att 24% på Brighton varnar jag lite för det här. Potter är inte en sån där som bara ställer ut skorna, utan han kommer ju vilja gå för seger här. Och ganska öppen match intressant också. Mm. Ja, jag håller med helt och hållet. Jag har helgarderat den matchen. Mm. Den vore bra att få in, så kan vi få lite värde på den här kupongen också. Mm, absolut. Ja, de ligger, vad blir det? 11, ja, de är 11% understreckade. Ja, det är ju en bra skräll. Ett bra skrälltecken att ta med på den här kupongen, framförallt om man spikar City kanske och något mer av de här storlagen. Ja, om vi har våra stora system där, Jonas, där vi har ganska många tecken, ja, kan man kanske ta med den då om det är riktigt bra spelvärde i det. Ja, man kan till och med vara offensiv och spika Brighton här om man vågar. Mm, absolut. Men det kan vi diskutera sen efter sändning. Vi vill inte ge ut alla våra tips och knep. Nej, exakt. Ja, äntligen går vi in på lite viktigare grejer här. Brescia. Veckans Brescia, kolla här. De tar ju ledningen i match minut 84 här. Tramoni, frid och fröjd. Snart ser jag, tänker de. Men vad händer? 94 minuten, 1-1. Latte lat heter han. Jag gör 1-1 här. Det är roligt namn. Han borde spela i Albino Leffe kanske. Ja. Det låter som ett Benny Guld. Ja. Det låter som Kalle Anka-namn. Typ. Ja, just det. Latte lat. Var inte lat här, utan han stänker in 1-1 och även ditt Cremonese, Anders. Jag skickar ju bilder, de ligger under med 3-0 efter någon halvtimme. Och, ja, fy fan, vilken mina. Men, nu har de hemmaplan här i nästa match. Vad heter det? Cremonese, medan Brescia vänder ju. De har ju borta match i nästa, så att nu ser det ju illa ut med direktplatsen för Brescia här. Ja, det är Lecce och Cremonese. De monsar ju med och latchar där. Benevento i viss mån. Men en seger här för Cremonese hemma, då jävlar är man nära. Mm. Brescia möter ju Citadel borta, medan jag ska kolla här hur det ser ut med Cremonese. Vilka de möter? De möter Ascoli på hemmaplan. Mm. Mm. Så att det, den ska man kunna... Ja. Vinner man den, då har man ju allting klart här kanske. Ja, jag skulle ligga med i toppen. Mm. Jag skulle ligga 7-8 eller någonting. 7-8, va? Det är ingen plockmatch. Nej, inte det. Det är inte det i Serie B. Det är tuffa matcher där. Har du något favoritlag, Robert, i Serie B? Jag har ju Parma, och Sanne har ju Parma, och Anders har Cremonese. Alltså, jag har aldrig varit så där mycket för italiensk fotboll. Det har varit engelsk fotboll. Ända, jag hade ju ett tag där när jag var 11-12. Då... hade en polare, han var helt galen i Fiorentina och Battistuta, Battigol. Så det var det är den ensa jag har. Men de spelar inte i Serie B nu. Men nej, italiensk fotboll, det har aldrig varit min grej. Men jag har haft en av världens, eller Italiens bästa spelare om alla tider, Roberto Baggio. Spelade i Fiorentina med hästfasten nu. Fy fan, vad bra han var. Mm. Så att, ja, det är klassiskt lag. Glenn Hussein bland annat. Jag höll lite på dem när de fick ju heta Florencia Viola ett tag och landade ner i Serie D. Eller ännu längre ner kanske var. Då följde jag dem rätt så mycket. Men Parma har varit mitt lag. Sen Brolin gick dit. Mm. Han försökte aldrig,
Han försökte aldrig locka över dig, Anders, till Parma, Brolin. Nej, alltså jag hade, när vi åkte ur där i Cremonese 89-90 så hade jag bud från Genoa och Fiorentina, Genoa Sampdoria. Men jag valde ju Arsenal i det läget till Premier League, som inte var en liga alls liksom, utan det var ju the shit, det var ju i Serie A på den tiden, slutet av 80-talet och början av 90-talet. Alla världens bästa fotbollsspelare var ju där och man var lyckligt lottad att få vara där. Men jag valde att åka till England och det var ju inget felval, men kanske att man skulle stanna något år i och få spela i Sampdoria eller så topplag som det var då med Mancini och Vialli och de här. Det hade varit jävligt ballt. Men det, Kenneth var väl där, eller var han inte i Sampdoria, Bologna? Nej, Kenneth var i Bari. Bari och Bologna. Just Bologna, det. Precis som klass. Anders, jag läste en story igår. Jag vet inte om du vet om den är sann, att Glenn Strömberg där när han var i Atalanta, han blev kontaktad av Juventus över att komma dit. Men dealen för att han skulle liksom vara det var att han skulle klippa av sig håret och liksom se mer proper ut. Och det är liksom bara dealbreaker, han vägrade. Alltså jag kan, Roman, se att det är sanning i den historien. Det kan jag faktiskt göra. Men det var ju Mr. Atalanta, han var kapten och han var en av de få som verkligen gick i bräschen när de åkte ur och var kvar. Och tog upp dem till Serie A igen. Alltså han är gudaförklarad där. Och det är stort av dem. Och han hade problem när de åkte ut där. De vandaliserade hans bil och efter träningar och så vidare. Han stannade kvar. Tog tag i den jävla pinnen och kämpade och fick upp dem igen. Jag kan mycket väl tänka mig. Han var the shit. Alltså. Han var så jävla respekterad i Italien att Juventus ville ha honom. För han var en strateg på mitten. Och jag kan tänka mig, Robin, att de ville att han skulle klippa sig. Alla gånger. För att vet, när de hade hörnor och sådär, han berättade, när de mötte Inter och sådär och Juventus borta, då tog de hans jävla, för de hade sådär, ja, så ryckte de av, fick ju gå hårband, ja. Så ryckte av en hårband hela tiden, för då fladdrade den jävla håret och de försökte göra allt för att stoppa, men han var riktigt bra glöm på den tiden. Ja, okej. Okay. Ja, det var före min tid, så jag rådde koll på Glenn, men man har ju hört historierna om hur bra han var. Han var bra. Man kan väl inte bli större än när man åker ur med en klubb så där och sen stanna kvar just när man har så mycket bud också. Alessandro Del Piero till exempel i Juventus. Ja. Där han var ju kapten och han sa, jag kommer ta upp dem här igen, du vet, och göra det. Det glömmer aldrig ett fan. Aldrig. Nej. Det är stort. Bra. Då ska vi bara avsluta med veckans jätteidiot, va? Snyggt. Du hörde det, Robban, att vi fick bära den manteln senast när vi trodde att de skulle spela på Stora Valla där. Då var det gult. Då var det gult. Ja, men jag skickade en bild, för jag var ju där på, vi har ju sommarstugan, så jag skickade den i gruppen att den här ska vara spelklar om 3 dagar, det ser sådär ut. Ja, exakt. Men den fick vi ta. Så den fick vi bära, kandidater. Absolut. Den här gången är vi ju i alla fall inte med som kandidater. Ja, det är veckans höjdpunkt där tycker jag, veckans idiot. Jag tycker det här är roligt. Det här är kul. Och den första vi har fått in här, eller det är en som har skickat in ett förslag till veckans idiot, och det är ju du, Robert, så du kan väl berätta vad vi kommer få se här egentligen. Ja, jag går in och läser på det här nu. Det här är tydligen från 2016. Kommer få se alltså en målvakt som lägger en voodoo-docka på insidan av stolpen. Så märker... Ja, anfallar missar ju världens läge där. Och så här kommer det komma en hörna. Och då säger han, vad fan är det här? Säger anfallaren där. Så då tar han dockan och liksom springer och kastar i vägen. Ja, och målvakten, han ligger ju skadad här. Men, han är snabbt uppe då. Riktigt ont längre. Det här är viktigt med voodoo-dockan. Så då, han får tillbaka den här nu och sätter den där igen. Och där har målvakten, jävlar vad han skyndar sig nu och hämtar när målvakten är ute ur målet. Så springer han, blir jagad av hela laget. Och ger det här till någon slags, ja jag vet inte, någon avbitare eller någonting. Och sen kan han göra mål direkt efter det. Ja, det är det sjuka också att han gör, ja, det är så att jävla han gör målet sen också, 1-1 målet. Ja, då hade ju kraften där mot dockan alltså. Och det roliga att efter det här så blev witchcraft banned from football pitches in Africa. Ja, det är underbart ju. Fantastiska bilder. Det är samma spelare som hämtar den där dockan också. Det är lite häftigt. Ja, det är målvakten och han som håller på här.
Makura Victory Sports mot Rayon Sport. Det slutar ju 1-1 efter det här dockincidenten. Tror du på sånt här, Anders, med Voodoo? Nej, men man har väl aldrig haft det i sin kultur eller varit stött på en fotbollsmatch. Men onekligen så är det, gäller, alltså, tror de ju på det här. Och så fort han tog bort dockan, då hängde han ju 1-1. Jag menar, det här finns ju massa inom fotboll. Henke Larsson berättade att han hade massa grejer. Så att han tar på sig det här benskyddet först. Han måste knyta den skon först. Och vissa har samma kalsonger på sig varenda match. Ja, men det är ju massa sådana saker som fotbollsspelare har för sig också. Ja, det har jag också haft genom alla tider. Jag har aldrig någonsin bytt kalsonger. Nej, precis. Jag kan säga så här, att jag har aldrig beträtt en fotbollsplan fram till 57 års ålder med mer än med vänster. Jag går alltid in på fotbollsplan. Även om jag går över en fotbollsplan så går jag in med vänster fot. Det är helhet för mig. Och så menar du alltså kort den sidlinjen där? Det spelar ingen roll. Var jag går in på plan så går jag alltid in med vänster och går ut från planen med höger fot. Det är precis som det är magi för mig då. Det är min voodoo-grej att då ska det gå bra. Och sen när matchen är slut eller halvlek så går man ut med högen. Det är som du säger, Robert, det är många som är vidskepliga så där. Man hör ju hela tiden om saker som spelarna gör. Ofta vill man inte berätta vad det är som man har, men alla har ju nästan någonting. Absolut, så är det ju. Vi ska se ett klipp till här. Jag tyckte den här var lite kul också. Det kanske inte riktigt är en veckans jätteidiot, men vi har en straff här. Det är också Afrika. Är lite lägre ner i divisionerna. Vad fan, han lägger den. Straffen. Ja, den ligger lite till höger, ser du. Vad tror ni han gör? Vad tror ni? Tror ni att det blir mål eller tror ni att han missar den här? Han bränner till höger. Jag tänker att det, om är det en sån här att det är typ en sten eller något sånt där. Jag tycker den ser onaturligt. Nej, så på att det är något fukt med den här bollen. Hade du något favorithåll, Anders? Är du någon straffar? Lade du den till höger eller vänster? Eller? Nej, jag försöker faktiskt alltid lägga den till höger målvakt med en skruvad insida. Och den hade man ju koll på, tyckte man ju. Men jag har faktiskt missat två straffar i senioråldern. Vi ska se här om man lägger den till höger eller vänster. Oj. Wow! Jag tycker det är lite kul. Ja. Fy fan, skjuter sönder bollen. Det är lite olika ekonomi här i lagen. Ja. Men frågan är om det blir mål eller inte. Jag vill se att målburen var liksom, den var av högsta klass. Han sköt bara stenhårt. Ja, precis. Blir det mål ens? Det vet man inte riktigt. Jag tror inte att den går över. Ja, träffar han inte ribban? Jo, det är väl lite kryssribban, men sen vet man inte om den går in eller inte. Sen, om den går i krysset där kanske. Bolljäveln flyger bakom mål. Ja, det är jävligt bra. Ett nytt mål behöver de i alla fall. Men vi har ju en riktig veckans jätteidiot också. Radu. Det här är ju Radu från Inters match mot Bologna där man bara ska gå och vinna för att hålla Milan bakom sig. Då går det så här. Det är ju Perisic som kastar inkast. Kan vi få bort den där? Ja, nu var det svårt att se. Här kommer inkastet. Rado ska bara sparka bort den men missa bollen. Helt öppet mål för Sansonite, tänkte jag säga. Sanson i Bologna är 2-1. Och man vinner matchen. Och nu sitter ju Milan i jättebra läge här. Ja, det förutsätter. Kan bli... Och jag fick ju minnen från en Melberg. Kommer du ihåg det här? Melbergs inkast. Ja, det är precis säger jag. Birmingham, derbyt här mot... Aston Villa. Är det Melberg som skickar? Det är Melberg som gör... Melberg gör självmål. Men det där ska ju inte vara mål egentligen. Jo, nej, den här går... absolut. Är det så? Du får inte kasta in det. Nej, det blir hörna. Det ska bli hörna. Stämmer bra det. Men jag tror att målvakten snuddar med dobbarna och då är det ett självmål. Men han gör inte det. Och här är ju på inkastet här i Inter så är ju han Sensson att på bollen innan den går in här. Jag tror det är för han skjuter in också, för bollen är ju på väg in. Sen är det att man får ett mål också som anfaller, men annars hade du blivit hörna. Just det. Stämmer bra det. Det var Melberg, den här kommer man ihåg, det var en klassisk match. Det kom derby, lite roliga Birmingham-derby. Jag såg lite roliga memes och så där efter matchen. Det här tycker jag var den roligaste. Hela laget är med i bilen här. Men det är någon som ska förstöra.
Ser ni det? Radu. Han öppnar ju bagageluckan här så alla faller ut helt enkelt. Elakt. Det tyckte jag var lite klart. Men någon som inte tyckte det här var roligt, det var ju tyvärr missade 13 rätt på det här. Tjena boys, Stenberg här. Flikar in lite snabbt i fantastiska analyser inför lördagens stryktidsomgång med och dela med mig lite av den här sorgen och den det förödande slutet nu i häromveckan i veckan nu med Europatipset som tyvärr kostade oss 13 rätt. Jag talar förstås om Inters insläppta mål där på i slutet av matchen. Ni har säkert sett det, ni kommer säkert att se klippet här i videon. Man kan inte orda så mycket, men vad säger man? Det som inte dödar, det härdar väl, va? Och vi hoppas på snabb revansch i helgen. Så hoppas ni är med på några av våra andelar i stugan. Vi har fantastisk form för dagen och snart sitter den här miljonvinsten som vi alla drömmer om. Så stort lycka till och som vanligt grymt jobbat, grabbar. Ja, det var ju Stenberg alltså som missar 13 rätt, Anders, på det här. Det är hemskt när det alltså man har ju väldigt sällan stories att man satt 13 rätt och hade kryss 2 på Bologna. Aldrig hör man det, stort sett. Men alltid åt andra hållet. Det är ju märkligt. Ja, verkligen. Och det var ju 365 000 på 13 rätt här, så att riktigt otur för Stenberg. Ja, verkligen. Det vill ingen höra. Nej, vi hoppas på åt andra hållet den här gången då. Våra rader, de går ju som vanligt att köpa på direkt när Ryds ombudssida. Vi länkar till dem här. Vi kommer med rader allihopa. Du och jag, Anders, har en gemensam också som vi ska jobba in. Yes. Bra vi jobbat, kör. Grabbar. Ja, ja. Härligt. 13 minuter jackpot, så att, det är läge att smälla in den nu. Det gör vi. Då kör vi. Ha en trevlig helg allihopa. Detsamma. Hej då. Ha det bra. Hej.